You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat. Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag faktiskt vlogga, då det är min födelsedag och idag fyller jag 19. Så, yes. Morgonen började bra. Jag vaknade och sen så kom mamma och min bror in och sjung och kom med frukost på sängen. Yes. Och nu sitter jag här i skolan och väntar på att lektionen ska börja. Och det är historia som första lektion. Men jag önskar er alla en kanondag, så hörs vi sedan. Nej, men det var jättefint. Ibland går det. Här. Tack så att nos. Thank you. Jaha, det ena är en typ skrubb, eller? Ja. Skrubb. Ja. Den masken. Ja. Det är skrubb. Så tar du den på läpparna. Ja. Och så är det sandkorn liksom, så det är en healing. Ja. Och sen så skjuter du bort det. Ja. Och sen tar du läppbalsamet. Balmet på. Ja. Och sen den andra är en sån här fet ja, den som du kan ha både liksom. Var som. Jag hörde du även med. Vill du vara med? Eller så du? Vill du vara med? Nej. Med du ens? Åh, jag känner mig fan igen. Skål. Jag blir själv mobbad. Skål med dig. Har man koll på? Bloggar du, menar jag. Uh-huh. Bloggar. Hallå, vloggen. Nu ska vi äta Jensen. Det ska bli jävligt gött. Sofia fyller 19. Har du något att tillägga? Någon kommentar på det? Blåvitt bländas. Blåvitt. Du har något på tanden. Ni får ha det så bra. Ha det gött, hej. Har jag stängt av nu? Jag tror inte jag stängt av. Är den igång då? Jag tror det. Ja. Blåsa jätten. Kan du akta dig på stegen? Jag tar det. Jag tar det. Stäng av. Stäng av. Det gör vi. Tack så mycket. Hej då. Hej då, tjejer. Vad är det? Hej. Vill du inte vara med? Yeah. Min röst. Min röst, ja. Min är inte bättre än den. Helt täp i näsan. Hej då. Snyggt, va? Hej då. Hej på er, nu är jag hemma igen. Ester har varit i skolan och käkat lunch ute med några från klassen. Men jag tänkte visa det jag köpte på din sko. Och det var de här rosa skorna. Som det var rea på och jag tyckte de passade mig skitbra. Så jag köpte dem. Så, yes. De här kommer jag leva i nu i vår.
dock spöringar inte nu. Men de köpte jag. Nu ska jag ta och städa lite och fixa i ordning innan jag ska ha kalas. Så vi hörs sedan. Jag skulle skita där. Du behöver inte spela så nära. Du får ta om det. Nej, men den låg där hela tiden. Jag tror det jag fick med. Det tror jag. Wow. Vill du ha mamma? Hej på er. Hoppas allt är bra med er. Jag ville bara säga att jag hade en jättebra födelsedag igår och det blev inte så mycket vloggande då jag på kvällen firade den och umgicks med vänner, släkt och familj. Så därav inte så mycket vloggande, men jag tänkte i alla fall visa vad jag fick igår. Och jag är jättetacksam för allting. Så yes. Jag fick 2 handdukar till händerna. Ja. 2 handdukar till händerna. 2 stycken kökshanddukar. Vilket är alltid bra. Till man flyttar hemifrån, då jag ändå samlar, sparar på det. Sen så fick jag ett kit med sån här kontrollsticka för typ potatisen. En smörkniv. Mått. Eller olika mått. Decilitermått, teskedmått, ja. Alla de måtten. Ett rivjärn och en visp. Sen fick jag även ett presentkort på IKEA, vilket alltid också är välbehövligt, framförallt till man flyttar hemifrån. En choklad med, eller chokladkola är det, doppad i ljus och mörk choklad. En jättefin blomma med ett hjärta i där det står du är en pärla. Så den. Och detta knivset, vilket jag tycker är assnyggt med de olika färger och alltid välbehövligt. Framförallt till man flyttar hemifrån. Och sen även pengar slash ett bidrag. Så yes. Jättetacksam för min dag igår och den var jättebra. Och tack för att ni var med och fyllde den. Och för allt fint jag fått. Och alla fina grattishälsningar. Så hoppas jag att ni får en jättebra dag. Så ses vi i nästa video. Puss och kram. Hej då!
Nej!